Du ska lära på din färd att vår gåtfulla värld är mycket stor. Den är svår att helt förstå, inget brukar någonsin gå så som vi tror. Men vi följer din väg, ger dig stöd för varje steg. Och men allting känns hopplöst, min vän, vi står stolta och ser hur du lär dig mer och mer. Vi är mer än du ser, vi är en. Plus att du ska tro där. Vi är en familj. En familj. En familj. En familj. Alla vet hur jag ska vara, men jag vill bara vara jag, just den jag är. Får jag bli som jag vill, eller är min vilja till mest till besvär? Våra förfäder år, och jag sjöng för tidigt här. Fan vad dålig jag är, ha ha ha. Genom gråt, genom skratt, de är med oss dag och natt. Visste du att jag har en barriär som jag inte kan gå förbi? I min hals, i min hals. I min hals. Vi har en hals och vi hör ihop som två träd på samma blod. Jag vet inte, jag är för alltid din vän. När jag kan ge jag spö till dem som är redan dö. Vi är mer än du ser, vi är noll. Vad fan stirrar du på? Just den där stenen. Den är spetsig. Vet du vad den påminner om, lilla flickan? Nej! Förlåt, okej, sorry, alltså slick. En dag kommer du att förstå. Du med också, Nej, följer du inte efter mig heller? Ska vi visa vad den där stenen föreställer, eller? Pappa, vad irriterande du är, mamma. Pappa, får jag äta upp den? Pappa, jag vill äta upp den. Den är irriterande. Åh, gud, ful. Alltså, ful. Den var lät, alltså. Ja, det var ju det den gjorde. Jag sätter mig ner. Ja, det är det jag gör.